Jag vet, min mamma sa till mig innan jag åkte, hon bara, ja, jag hade nog kanske inte gjort det här om jag hade varit du. Men jag tyckte det verkade tryggt innan jag kom dit. Hösten 2015 flyttade Sara till Alicante. Hon skulle jobba som pensionsrådgivare på företaget Konsumentkraft. Företaget Sara hade fått jobb på rekryterar unga människor till olika kontor i Sverige och Spanien. Och de som anställs får ringa svenska pensionssparare om premiepensionen. Ganska snart fattade Sara att allt inte stod rätt till. Kunderna skulle luras och tro att premiepensionsrådgivarna hade ett stort urval av fonder att välja på. Och att de valde Falconfonderna för att det var det bästa för kunden. Så oavsett om de hade velat önska en fond så skulle det aldrig hända. Vi hade inte kunnat göra det eftersom vi bara hade en fond. Dessutom fick pensionsrådgivarna uppge att de ringde på uppdrag av pensionsmyndigheten. Och när vi loggade in tillsammans med dem så såg jag allt, alla deras pengar. Exakt vad de hade för pensioner, vilka aktier de hade. Och där kunde jag fritt bara ta bort, rensa hela listan och bara sätta in Falcon. På 6 veckor till Falcon har jag nog fått över 6,5 miljoner. Sara hoppas att hennes vittnesmål ska förhindra att fler ungdomar och pensionssparare luras. Företaget Konsumentkraft har polisanmälts av pensionsmyndigheten och utredning pågår. Kalla fakta har sökt kontakt med företagets kommunikationschef för att höra om deras metoder. Han kallar sig för Jonas Andersson, men fotot på den så kallade Jonas Andersson på företagets hemsida kommer från en bildbank. Fotot heter Businessman Smiling och går att hitta på ett flertal olika hemsidor. Hej Sara, Jonas Andersson heter jag, ringer från Konsumentkraft. Hej Jonas, vad bra. Kommunikationschefen vill inte träffas för en intervju. Kalla faktas research visar att Jonas Andersson egentligen heter Jonas Helvig och att han befinner sig på Konsumentkrafts kontor i Barcelona. Efter en timmes väntan utanför kontoret i Barcelona dyker kommunikationschefen upp. Jonas. Vad sa du? Jonas. Hej Jonas. Hej. Hej. Är det Jonas Andersson? Nej. Jo, vad är det då? Jonas Helvig? Är det det jag ska kalla dig? Karlsson. Är det Jonas Karlsson nu? Ja. Men om du bara stannar så kan vi reda ut det här. Absolut, det kan vi göra. Företaget Konsumentkraft. Ja. Du har inte haft någonting med det att göra? Nej. Vi träffas precis utanför Konsumentkrafts lokaler och du säger att du har ingenting med Konsumentkraft att göra. Tycker Nej. Du att det är logiskt? Ja, det får väl du dra. Du får dra precis vilka slutsatser du vill. Vilka arbetsgivare jag har och inte har, det är helt upp till mig.